De var ju kvar där borta. Det är jävla hörnet så... Ploppade fram två stycken där precis för hörnet. Akta, akta, det är sån där. Det är sån mina där. Klämmer. Du går först. Nej, jag vill inte gå. Det här är för lång. Hur fan ska jag lösa det här? Kasta en granat. Nej, jag går bort. Nej, jag tror det, vänta. Nej, vänta! Akta! Hur fan dog jag den när jag kastade in den där då? Men gå, backa ner här nu då så kastar jag en granat. Ja. Men jag... Jaha, fick jag till den? Den är kvar, då. Den är kvar. Akta på dig, Magnus. Akta på dig! Ja. Jag har ingen granat. Alltså. Nej, jag stänger i C4 här nu. Nej, nu måste jag... Vänta, vad gör jag? Vänta. Vad gör ni då? Nej, jag vet. Jag har lösning. Okej, okay, akta, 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 akta nu. Vänta, nej. Akta. Nej, den är kvar. Nej, den är kvar. Åh, oh, sjukt. Oh, det var en där. De blev undra, vad fan är det som händer där nere egentligen? Vad är jävlar? Nej, det där var ju... ja.